I Marieholm var även Skånska Dagbladets virtuos Arthur G. Bliding som hade historier och annat att berätta. Arthur Bliding, som era första 30 minuterna, hur analyserar Skånska Dagbladet? Väldigt blöta. Ja, okej. Okay. Jag tänker, någonting mer fotbollsrelaterat. Nej, jag såg inte så mycket. Från mitt lä där jag stod. Okej. Okay. Nej, men det verkar ju vara som att Marieholm har ganska mycket bollinnehav och Svalöv som går på kontringen. Lite så känns det så. Fan, ni är ju nya nu. Ni sitter ju i Svalöv, eller i Eslöv numera. Hur är det? Ni är gamla. Ja. Ja, det är alldeles utmärkt, tycker jag. Hur trivs du och Micke Lindholm och det övriga medieeliten som är placerade där? Eliten? Ja. Ja, det är lågt i tak om man ska prata i eliten. Nej, det är alldeles utmärkt. Jag har ingenting att klaga på. Det är bra ös. Det är SM-final imorgon. I vilken sport då? Pingis. I pingis, ja, okej. Okay. Ja, det är klart, du ska se på pingis i Eslöv. Då så. Ja, precis. Samba, tjejande! Ja. Du hade missat det första halvlek för att du hade strulat med en brud. Du var på Landskrona IP. Nej, men jag kom dit. Alltså detta är preskriberat så det är lugnt. Ja. Jag kom dit och tänkte att det stod typ 3-2 eller något sånt. Alltså, ja. Jag hade missat alla målen också. Så jag var helt knäckt. Det är en vanlig dag i ditt liv. Ja. Och sen så börjar andra halvlek. Och så bryter han foten. Aha, det var den matchen. Ja. Ja. Och fotografen har liksom bilden när han ligger och liksom benpipan sticker ut och foten hänger vid sidan. Så, och jag liksom får rysningar varje gång jag tänker på att jag får den minnesbilden i huvudet liksom. Men det blev en bra grej. Med bruden eller Lisa? Både och. Hur gick det i matchen då? Jag minns inte. Ja. Men jag minns att det blev ju en bra grej för vi hade ju vinkeln på att han bröt foten. Ja, okay. Så att som journalist är man ju lite... Jag skiter väl i det. Gick det med bruden sen då? Var det tack och hej sen? Ja, det gick alldeles utmärkt. Ja, okej. Okay. Och nu har ni fyra barn ihop? Nej, det är ju för fan. Nej, det gick åt helvete.